Då ska vi se här. En skytt skjuter två skott mot en måltavla. Och så Sen har jag då det här tre diagrammet. Här verkar det vara så att sannolikheten för träff är 0,9. och Sannolikheten för bom är 0,1. Och Jag ska då beräkna sannolikheten för träff, träff. Och det är ju då följande. Jag ska ta och rita lite grann här tänkte jag. Följande händelse, det är ju först träff så går jag härifrån ner längs den här linjen. Det är ju träff. Och så sen går jag ut till träff igen. Och när jag går längs den här vägen så går jag först längs sannolikheten 0,9 och så sen 0,9 igen. Så när jag då räknar sannolikheten för träff, träff så räknar jag alltså då 0,9 Multiplicerat med 0,9 som är lika med 0,81. så Sannolikheten för träff träff är alltså 0,81. Alltså 81 procents chans att skjuta mål två gånger eller skjuta träff två gånger på rad här alltså.